Hur var rollen som Iris? Hur det var att spela den? Ja. Det var intressant, kan man säga. Mm. Hon är ganska olik mig som person. Hon är ju 14 och jag är 18. Så att bara det gör ju att det var annorlunda. Mm. Ja, men det var kul att spela en olik roll. Gjorde du mycket research om den, alltså, om själva historien? Som den baseras ändå lite på. Ja, precis. Jag fick ganska mycket material. Så böcker och videos att kolla på och sånt där som inspiration. Mm. Så att, ja, det gjorde jag. Med hjälp av teamet. Mm. Vad var det svåraste under inspelningen av den här filmen? Det var såklart att... Jag har aldrig hållit på med film förut. Så bara det var väldigt stort och så här. Det var väl inte så svårt, men det var väldigt nytt och spännande. Men det svåraste var väl att agera inför så många människor. Mm. Det har jag inte gjort förut. Ja. Vad kommer vi få se dig i härnäst? Har du någon ny film redan på gång? Eller? Inte riktigt. Jag tar det lite som det kommer nu efter premiären. Så vi ser vad som händer. Jag har inte riktigt planerat någonting så. Jag tar det här först och andas lite. Ja, du började ju med en väldigt stor film som första film. Ja, precis. Har du bakgrund i någon teater eller? Nej, jag har gått på Kalle Flygares teaterskola i några år. Och sen så spelade jag teater på gymnasiet. Ja. Ja, det är ett stort kliv från det, ja, till, det är det. Till den här filmen. Finns det någon typ av film du inte skulle kunna tänka dig att spela in? Nej, jag tror inte det. Jag tror allting skulle vara ganska roligt. Just nu skulle jag väl kanske inte göra något som är väldigt likt Carl Girl. Mm. Alltså just den typ av rollen som Iris är. Jag skulle vilja testa på nya saker nu härnäst. Men jag tror att jag skulle kunna göra. Tänker mig göra många olika. Mm. Just med Iris, är det någonting du kan koppla till dig själv i hennes rollfigur? Oj, vad svårt. Alltså jag tror att hon är väldigt beroende av en trygghetspunkt. Mm. Och det är jag också. Fast hon har inte riktigt trygghetspunkt, men hon skulle verkligen behöva det. Mm. Och det är jag också, kan jag säga. Fast jag har den. Okay. Mm. Sidan jag kommer från bygger upp på att ge filmtips till besökarna. Har du själv någon favoritfilm du skulle kunna dela med dig av? Jag tycker om allting som heter Feel Good Film. Okej. Men jag tycker väldigt mycket om Freedom Writers och Love Actually. Jag kan titta på hur många gånger som helst. Kommer du ha någon tid att själv hinna se film under festivalen eller är det fullspäckat med intervjuer och liknande? Jag ska försöka att utnyttja filmfestivalen så mycket som möjligt. Jag har fått biljetter och gå på jättemycket saker, så det ska bli jättekul. Mm. Är det någon film specifikt under festivalen du har spannat in eller? Ja, det ska bli väldigt spännande att se den här filmen som heter Bekas. Ja, ja. Den tror jag är jättefin. Riktigt spännande. Ja. Tillbaka till Carl Girl-filmen. Ja. Var det några scener som var jobbiga att spela in? Eftersom det är ändå rätt så tungt ämne. Så ja, det är klart. Det var ju inte jättelätt alla gånger såklart. Men de svåraste var de som var lite mer intima. Liksom. Mm. Det var inte... Ja, det var svårast. Hur tror du... Hej. Vill du ha någonting vatten, kaffe eller... Jag tar vatten. Kör med bok. Bubbel kan jag ta, Luka. Det är grymt. Ska jag sätta mig här? Ja, det blir jättebra. Jag är med. Jag bara slängde mig in. Kan jag ställa en fråga till dig? Ja. Du har gått från Dragon Tattoo till den här två stora filmen på raken. Jajamän. Vad kommer vi få se i härnäst? Oj. Det vet jag inte. Jag håller på med lite små projekt just nu som inte är helt spikade. Så att vi får se vad som händer. Det är oklart just nu. Okej. Okay. Kommer du ha någon tid själv att se filmer under Stockholms filmfestival nu? Eller är det uppbokat med? Jag hoppas att jag kommer ha det.
Det tror jag vi också pratade om, att hur fan ska man ha tid att gå på allting. Men jag hoppas det. Ja. Och jag ska försöka ge mig an. Jag ska nog dra är det någon film du har spannat in? Är det en fråga? Man vill se allt. Men Broken av Norris vill jag se. Okay. Den är jag sugen på. Vad var jobbigast för dig att spela in i den här filmen, Carl? Det är klart, det går ju inte att undvika att vi har känsliga scener som är avklädda och obehagliga, och det var väl de som var jobbigast att spela in helt enkelt. Men det var ju såklart inte lika jobbigt som jag trodde att det skulle vara. Man hade ändå förberett sig på det värsta, tror jag. I alla fall jag har gjort. Och tänkt att det här kommer bli skitjobbigt. Men det var inte så farligt. Utan det är väldigt bra för ett väldigt proffsigt team, och alla var otroligt stöttande. Och vi hade varandra, alltså det hela tiden, och det gjorde jättemycket. Men det absolut jobbigaste var ju såklart de scenerna då man var tvungen att vara avklädd. Det är mycket främmande. Nej, jag vill liksom, det är ibland lite skämt liksom. Det kanske inte var roligaste med folket där och sen alla folk runt omkring. Nej, men precis. Men det var ändå rätt tryggt, för att alla var så pass, jag vet inte, alla var väldigt trygga, alla var så otroligt professionella, och man visste att man gjorde det för en bra sak också. Vi var ju trygga händer hela tiden. Så även om det var mycket folk runt omkring, så var det ändå, kändes det ändå alltid väldigt bra för min del. Vad har varit det roligaste, frågat till er båda två, under den här själva inspelningstiden? Gud. Alla jättehärliga människor som var i team och skådisar och allting. Verkligen. Sen så, det fanns ju grejer som hände mellan scener, små saker hela tiden som är roliga. Men det är svårt att säga, allt var ju svinkul. Och att det är ett kostymdrama. Precis. Får vi väldigt tillbaka till 70-talet typ. Det är jätteroligt och kul. Precis. Min roll som Sonja i filmen. Du och Iris är bra, eller? Du är bra vän med Iris i filmen. Bildade ni vänskap på bakom kameran också? Så. Det gjorde vi absolut. Och fråga till dig, finns det någon typ av film du inte skulle kunna tänka dig vara med i? Oj! Det har jag inte riktigt reflekterat över. Man vill ju aldrig hamna i någon oseriös, alltså speciellt om det är känsliga scener som i den här filmen. Om det skulle vara ett oseriöst filmteam, det skulle inte det kännas bra alls. Men det där är det är ingenting jag har reflekterat över, måste jag säga. Det är, så länge filmen har ett bra budskap, så är jag nog med. Fråga till dig också, filmtips. Sidan kommer från bygger på ge ut filmtips. Har du själv någon film du skulle kunna tipsa om? Alltså jag älskar ju fucking Åmål. Och jag kommer alltid älska fucking Åmål. För den håller jag kär. Så det är det jag tipsar om. Det är riktigt bra. Det var faktiskt alla frågor jag hade till er. Så tack så jättemycket.